Så Rakel är ju tillbaka i 1920, men hon längtar tillbaka till framtiden och försöker övertala det svarta hålet att ta henne tillbaka till året 2020. Och Rakels hund Lady, hon blev sjuk för att, kommer ni ihåg, hon åt upp det kolbiten, lyckokolbiten, så hon blev lite sjuk. Och Mira, hon träffar den kvinnliga forskaren Anna-Karin. Och det visade sig att Anna-Karin, hon är släkt med familjen Colt som bodde i det här huset. Så en av de bröderna Colt, det är hennes farfars far. Och hon berättar historia av det här huset och historia av sin familj. Och då får ju Mira får höra också att då i 1920, då hände det en brand och den här lilla pojken Sören dog i den branden tillsammans med sina föräldrar. Så Mira börjar ju nu fundera på hur hon kan rädda Sören.